Jo, det är sagt. Jag heter Elsa Fischer. Jag är mamma till Edith, 9 år gammal. Jag jobbar som kostymör. Den fantastiska kärnan i demokrati, det finaste, det är att man har en röst, varken mer eller mindre, oberoende av vem man är. I sämsta fall så kan man känna sig bortdribblad i kakofonin av löften och siffror, förminska värdet av sin egen röst, känna sig oviktig och lämnas med papperssmak i munnen. I bästa fall så kan man vara med och skriva historia, förändra, skapa en bättre värld. Byt papperssmaken mot gåshud. Vi är så många som längtar efter ett friskt samhälle. I motsats till det sjuka som vi lever i nu. Den värld där korruption, krig och orättvisor är en del av vår dagliga upplevelse. Vi kan skapa det. Vi kan få valuta för våra röster. Genom jämlikhet. Ett samhälle fritt från normer som diskriminerar personer på grund av vem vi är. Vilket kön man tillhör. Vilket etniskt ursprung man har. Vem man älskar. När vi kommer dit. När vi alla får ta lika plats. När vi hjälps åt att bygga system. Och när systemen är sunda. Då faller alla de stora frågorna på plats. Miljö, fattigdom, konflikter. Vi har en unik möjlighet nu i Sverige. Där vi redan skapar historia. Det skrivs om feministiskt initiativ. Om 10 år så kommer de flesta länder i Europa ha feministiska partier. Det är inte en fråga om. Det är en fråga om när. Rösta för en bättre värld. För alla. Få valuta för din röst.